Vad är neurointensivvård? Jag tänkte börja med att göra ett statement där och det är ju god allmän intensivvård men med hjärnan och ryggmärgen i fokus. Och om man ska vara ärlig så tycker nog jag att det är så att hjärnan är ett ganska oförlåtande organ, det vet vi alla. Va? Så att 23 timmar av god neurointensivvård och en timme av dålig neurointensivvård är tyvärr dålig neurointensivvård om det är så att den här timmen med dålig intensivvård leder till att patienten får nytillkomna sekundära skador som ju är den huvudsakliga undvikbara händelsen som är liksom orsaken till neurointensivvård. Det första omhändertagandet och det som kanske är den här brytpunkten mellan allmän anestesin och primär omhändertagandet på sjukhuset och neurointensivvården är det, vi tänkte, det jag tänkte prata lite grann om nu till en början. Och det börjar med de här akutomhändertagandena och det känner vi igen från alla patienter. Va? Det är vanliga ABC principer att man måste ha en fri luftväg. Det är ofta så att det är sekret, patienten kan vara postiktal efter en kramp på skadeplatsen. Andningen förstås, där får vi inte bara titta på syrsättningen utan vi måste vara ganska vaksamma på att patienten inte hypoventilerar så att vi riskerar att få en sekundär icp stegring av det. Så att Man får vara lite extra noga med att faktiskt kanske intubera de här patienterna på något vidare indikationer än vad man skulle göra med en annan allmän traumapatient. Och när det gäller cirkulation, ja då är det det här med att vi vill bevara cerebralt perfusionstryck. Och vad vet vi om cerebralt perfusionstryck i det tidiga skedet? Inte så mycket. Va? För, att för att kunna beräkna cerebralt perfektionstryck så behöver vi ha ett ICP. Och ett ICP har vi inte förrän oftast vi har ett ventrikeldrän eller en parankymtryckmätare på plats. Det finns andra metoder att uppskatta ICP som vi kanske återvänder till. Men i första läget får vi nog utgå från mapp till det vi kan mäta. Och då kan vi sikta in oss på ett mapp omkring 90 eller därutöver. Tycker jag. Därför, och det finns en del underlag för det också. Eh, om vi tänker oss att vi ska ha ett cerebralt perfektionstryck på 60 som de flesta är överens om och vi har en medvetandesänkt patient med ett förmodat förhöjt intrakraniellt tryck då får man nog räkna med att det är åtminstone 20 eller kanske 30. Va? Och Lägger vi ihop CPP plus ICP så får vi det mapp som vi måste sikta mot i initialfasen. Har vi sen då en patient som är medvetandesänkt RLS-3 eller GCS-9 eller sämre eller förstås då en medvetandegrad som är sjunkande då får man också intubera antingen med inline fixation och eller videolaryngoskop om det behövs. Fibrointubation är oftast ingenting i akutläget på en sån här patient utan det är mer på elektiva patienter. Och det är alltid avsändande läkare som är ansvarig för intubationsbeslutet så det ska man känna sig trygg med. Även om neurokirurgen kan ha åsikter om huruvida man vill ha en intuberad patient eller inte så är det avsändande läkare, alltså narkosläkaren oftast som måste känna sig trygg med om man behöver intubera eller inte intubera. Det får man acceptera när patienten kommer sen till neurokirurgen. Hur söver vi de här patienterna? Gärna är tärnor för induktion för att kunna följa blodtrycket. Två adekvata venvägar, inte sällan volymspolos förstås. då. Gärna Noradrenalin i sprutpump för att kunna kupera eventuella blodtrycksfall. För vi vet att blodtrycksfall är en sån här riskfaktor för dålig outcome. Förbered utifrån förutsättningar skulle jag säga och gör det man känner sig trygg med. Eh, ofta brukar vi söva de här patienterna med en stor dos opioid, gärna fentanyl, 3-4 mikrogram per kilo. Eller rapifen om det är det man använder. Och sen pentotal eller propofol eller ketalar utifrån förutsättningarna. Det är inga större skillnader än i allmänna fall. Va? Utan man kan använda vilket läkemedel man känner sig bekväm med. Men ketalar kanske snarast det förbehållet för de hypotensiva traumapatienterna. Jag tycker personligen att pentotal är ett bra läkemedel på de här patienterna som en induktionsläkemedel eftersom det är en modellsubstans för att sänka den cerebrala metabolismen. Men i litteratur finns det egentligen ingen större skillnad mellan propofol och pentotal och cellokurin eller Esmeron i hög dos vilket man också känner sig trygg med. De här gamla rapporterna som vi har hört talas om med ökat intrakraniellt tryck på cellokurin det är ju, får man nog säga, förlegad vetenskap. Alltså att, är det en patient där man skulle vilja söva och intubera med cellokurin, ja men då gör man det även om man har ett neurotrauma. Vasopressor kan ofta behövas, då, noradrenalin, KAD förstås om man ger ett osmodiuretikum och CVK bara om det finns tid, så lägg inte tid på det i onövan. Ja, om det är stabila vitalfunktioner så gör vi snabbast möjliga det till huvudet förstås för att diagnostisera en sannolik hjärnskada och sen skickas patienten oftast till neurokirurgisk klinik. Och det finns ju två alternativ där, antingen direkt till neurooperation eller till NIVA för observation. Sen finns ju de här specialfallen som måste opereras på hemorten. Omfattande epidurala hematom med hotande inklämning är ju typfallet eller kanske ett akut subduralhematom. Och där kan det vara bra att veta lite grann vad man har för rutiner på sitt eget sjukhus. Va? Vem är det som opererar de här? Har vi någon kirurgbakjour som har varit på neuro nyligen? Vem söver? Är det kanske jag som ska söva dem? Känner jag mig bekväm med det? Hur gör vi det? Vad har vi för rutiner? Vad finns borren? Finns det någon operationssköterska som är lite van vid det här? Va? För Det uppstår då och då. Olika ställen i landet har olika rutiner. Härifrån skickar vi oftast ut en neurokirurg som ansluter på det hemortssjukhuset och kompletterar kirurgin. Eh, och det har man i vissa delar av landet, inte överallt. Men time is brain så att det gäller att ibland att komma åt att utrymma i så snart som möjligt. Va? Under transporten så gäller det ju i princip normaventilation om man inte har överenskommit om någonting annat. Typer, ventilation per, som rutin är inte standard utan man ska normaventilera om det inte är så att vi har en hotande inklämning. Saturation över 95. Vi har de här data som visar att saturation under 90 leder till dålig outcome men det betyder inte att 90 är en bra offgräns, gräns utan vi vill hålla oss högre. Gärna ett PO2 över 10 men det är inte alltid man har natärnål under transporten förstås. Undvik hypotension, undvik hypoxi förstås och kolla pupillerna regelbundet under transporten. Dels för sin egen trygghet och dels för att kunna rapportera på ett tydligt sätt att jag vet att det har inte varit någon pupilldilatation. Den här patienten har inte haft synbara tecken på försämring under transporten. Det är bra att kunna säga det när man kommer fram. Sen ska man ha beredskap för lite akutåtgärder. Att ge tål är det ofta frågan om eller hypertont koksalt. är lite olika i olika landsändar. Pentotal-bolus kan vara bra att ge om man har en inklämningssituation i ambulansen. Och då är det oftast lite små doser, 50-100 milligram bara för att se att pupillerna drar ihop sig igen. Men det kan vara bra att rusta sig med det när man åker. Behandla kramper på en gång förstås, för det ökar cerebrala metabolismen på en gång och riskerar att förvärra i kemin. Så att det måste man vara på hugget och kommunicera med mottagande sjukhus. För en patient som kanske var planerad till NIVA och som krampar eller dilaterar pupillen, den ska ju gå direkt till neurooperation. Och då måste man göra ordningen i en akutsal och förbereda för karniotomi på mottagarsjukhuset så att det leder till en del logistikförändringar. Så ta gärna telefonnummer till mottagande jour så att man kan ringa under transporten. Vad har vi fått åtgärder om vi har ett ökat Ja, men Det är ju förstås hyperventilation och, och så sen sedan osmodiuretikum, manitol och kanske pentotal i lite små doser. Så håll koll på pupillerna och kommunicera direkt eventuella försämringar som kan påverka planeringen på mottagarsjukhuset. Feber är inte bra, det ökar cerebrala metabolismen, så perfagan är ju rutin och kramper, där ger vi vanliga kramplösande läkemedel gärna redan innan transporten om man ser att patienten har krampat. Kräkning förstås ökar också ICP så då får man rusta sig med Sofran i första hand. Och är det en subarktondalblödning då ger vi i den här regionen och i allt fler regioner Cyklokapron under de första 72 timmarna som är mest. Vi kommer återvända till det. Är det traumapatienter så ska vi inte sänka blodtrycket utan vi behåller gärna ett mapp över 90. Åtminstone enligt de här lite åldrade EBIC-guidelines som står för European Brain Injury Consortium. De kom ut med guidelines 1997 och de har inte förnyats sedan dess. Men mycket av deras tankegångar stämmer faktiskt fortfarande. Vi försöker undvika hypotona vätskor och ger kanske istället då plasmalyt och ibland även koncentrat. Den här HB-gränsen baserar sig på Lundakonceptets tankegångar om cerebral hem dynamik va? och det är kanske inte helt verifierat för alla patientkategorier att man måste hålla HB så högt. Allmänna guidelines brukar sikta på ett HB över 100. När det gäller subarak-patienter som vi kommer att återvända till då brukar vi vilja hålla ner det systoliska trycket. För vi tror att ett högt systoliskt tryck kan leda till ett ökat tryck över det redan uppträdande brysmet och leda till ökad risk för reblödning. Så att ett systoliskt tryck under 160 brukar vara rekommendationen på de patienterna. Och i så fall också ett Hb-värde över 100. Så inga stora konstigheter egentligen i det här utan ganska allmänna riktlinjer. Men det kan vara bra att ha några sådana där i huvudet ändå.